Hejsan allihopa och välkommen till Morningstar. Vet ni, jag står här i våran studio. Eller inspelningsstudio, trumset. Och de här ska vi ha för att dämpa ljud eller någonting. Och sådär. Och jag tänkte att vi skulle göra ett experiment. För att jag har nämligen... Det här rummet blir väldigt mörkt när man släcker. Och så har jag med mig tändstickor. Och det är ju inte så stort. Jag ska visa hur en tändsticka ser ut. Den är ju så här. Och så tänder man den. Och så kommer det en liten låga där. Och så kan man tända ett stearinljus. Och det här rummet är ju ganska stort. Och sådär. Och om jag släcker nu och tänder den här. Tror ni då att det kommer bli ljust för mig? Eller tror ni att den här inte kommer synas i mörkret ens? Det kanske är så. Det kanske är en sån liten ljuslåga att den inte ens syns i det här mörkret. Jag tror att vi får prova. Så jag måste sätta kameran på något bra ställe så... Där kanske. Ja, vi provar det. Det blir säkert bra. Det blir bra. Då ska vi släcka. Nu blir det mörkt. Ska vi se här. Nu är jag framför kameran. Kanske att det ändå blir ljust. Vi får se. Oh. Ser ni? Det blir ljust. Även om det är mörkt så syns den här lågan ändå. Nu får jag tända nästan. Nu släcker jag. Alltså, även om det var mörkt så såg ni att lågan syntes ändå. Och det är ju väldigt bra. Och så är det ju med Jesus. Han är som ljuset. Eller han är ljuset. Och vet ni vad? Mörkret vinner aldrig över ljuset. För även om det är helt kolsvart så syns ändå ljuset. Precis som att den här syntes. Fastän det var helt kolsvart så syntes ljuset. Och så är det med Jesus, även om det är mörkt och det är fel och det blir, ja, men ni vet, det kan vara mörkt, så vinner Jesus alltid över mörkret. Och då kan man alltid vända sig till honom när man tycker att man är i en mörk period, när man känner att det är sorgligt och ledsamt och tråkigt. Ja, då kan man alltid vända sig till Jesus, för han har ju en gång faktiskt vunnit över döden. Och döden, det är ju mörkt och tråkigt och det är djävulen som håller på och bråkar. Men Jesus, han har ju faktiskt vunnit, och han har vunnit över döden och vunnit över mörkret. Precis som lågan här vann över mörkret också, så har Jesus vunnit över mörkret. Det är bra grejer, vi har helt enkelt den bästa på våran sida. Du får ha en bra dag, så syns vi imorgon. Hej då!